Hej, Johan heter jag. Vi håller på att kolla på Socrative för att köra quizar eller korta frågor med sin klass. Vi har ju skapat en ny quiz och jag tänkte visa hur man kan köra en quiz med sin klass. Om du just har skapat en quiz så behöver du gå tillbaka till main screen och det står också här uppe. Om du har skapat en så gå tillbaka till main menu. Okej, här fick vi reda på mer grejer bort med det. Här. Och här kör vi en start quiz historia. Sådär. Så väljer vi vilken quiz vi ska köra. Jag kör min testquiz. Och sen så kan du välja antingen student-paced quiz. Det är alltså elever som går igenom själva och trycker fram till nästa fråga. Teacher-paced quiz är mer anpassad för när du kör demonstrationer eller så. Och stannar upp och liksom, vad tror ni kommer hända nu? Så trycker du fram nästa fråga och bestämmer när eleverna kan fortsätta. Och trycka in svar. Det är den här första jag använder mest. Men du kan säkert hitta andra sätt att använda det på. Jag gillar dessutom det här valet. Att blanda, kasta om ordningen på svaren. Så att jag inte behöver liksom bry mig om det själv när jag skriver upp olika alternativ på vad man kan svara. Så, sen kör man. Start student paced quiz. Och då står det ett nummer här som du skriver upp och ger till eleverna. Skriv på tavlan eller så. Det är samma nummer du kör om igen. Åtminstone har det varit så för mig. Man kan visa live-resultat. Hur det går för eleverna. Du kan se hur många elever som är inne i rummet. Om jag upp i dig. Ja, okej. Du ser när elever dyker upp här när de loggar in och sånt där. Kör den här på en stor skärm så kanske det är vettigt att gömma resultaten så eleverna inte kan se hur det går för de andra eleverna och sånt där. Och det är det. När du är klar så avslutar du aktiviteten. Då får du en rapport som sagt, som jag satt innan. Och den låter jag bli just nu. Om du skulle vilja få tag på en gammal rapport så kan du göra så här att du går till Manage Quizzes. Och scrollar ner här. Så finns det alla gamla rapporter som du har. Så kan du ladda hem eller mejla till dig. Och det är det. Så kör man quizar på Socrative. Vi ses i nästa video. Då kommer lite små tips och sen är vi klara. Hej då!